Magnus Alselin föll, mediebranschen är i förändring. När news är billigare att producera än news, finns risken att journalistiken suddas i högljudda debatter och utspel där båda sidor har sina egna sanningar. Eller så blir den ännu starkare, 60-åriga Ahmad, som är gift med 12-åriga Sohaila, säger till Magda Gad, det ger glädje till män när flickorna är väldigt små. När afghanska män betalar för att gifta sig så väljer de unga flickor, det är normalt i hela Afghanistan. 60-åringen förklarar att han slår sin 12-åriga fru för att hon inte älskar honom och för att hon vill gå i skolan, vilket är en skam för honom. Jag har jobbat i många länder i krig med våld i hemmen, men det här är det värsta jag varit med om, säger Magda Gad som sedan flera månader bor och arbetar i Kabul med reportage till Expressen. På Niklas Hammarströms bilder böjer sig Sohaila undan när maken drar i henne. Det finns fler kanaler än någonsin och avståndet till läsare och tittare har aldrig varit kortare. Magda Gads journalistik hade inte träffat lika hårt på gamla tiders papperssidor som när hon nu tar med läsare och tittare ända fram till de skakande enskilda människoöden som hjälper oss att första större samhällsskeenden. Magda och Niklas berättade igår om de brända kvinnorna visar sin kroppar. Det var först efter fjärde dagen som vi frågade om vi fick ta en bild, säger Niklas Hammarström. Magda Gad först var de som avstängda, traumatiserade som de kvinnor jag mötte tidigare konflikter. Men när vi pratar kommer det till en punkt när det brister och de säger, snälla berätta, det är ingen som lyssnar på oss. Magda och Niklas kommer att fortsätta berätta från Afghanistan. Imorgon om syramannen, dagen därpå om kvinnorna som känner att de aldrig fått leva och nu ska dö. Gymnasielagen för ensamkommande ungdomar var den händelse i valet som väljarna mest. Det visade en undersökning av Aftonbladet Initio. Mycket av rapporteringen har varit ur de unga afghanernas perspektiv under protesterna bland annat på Medborgarplatsen i Stockholm. Åsikterna om de har haft höga tonlägen är du för eller emot. 25% av de tillfrågade tyckte att det var händelsen som påverkade dem mest i valrörelsen. Därmed hamnade även Afghanistan i fokus. Jag vet inte hur många som bytte åsikt om gymnasielagen, för eller emot, utifrån argumenten i den polariserade debatten. Men I journalistiken har vi velat berätta om de humanis corner mong flare sin vinkler om dem som farsiana och om lande dif fran eller hotas avenue at visningville. I dag är en dot en haktades för mord en jik under orden. Berättat vilka de unga ens command är och att tilleran darf jadat debat I minns ittr. Berättelsen är nakna och grymma att kvinnorna som berättar hoppas att ni orkar läsa, se och lyssna.